heter Charles och idag är jag på min morbrors företag. Så jag kan till exempel teleportera mig till solen. Jag kan teleportera mig till månen. Jag kan teleportera mig till park. Eller en, ja, vad som helst, till exempel till Fortnite. Vart som helst. Och sen har jag till och med en liten mikrofon här. Och den styr liksom den här till den. Och sen ska jag testa green screenen och lägga upp videorna på YouTube och visa alla mina klasskompisar om det här. Så ja.